Det är alltså första gången hela rödgröna alliansen träffas efter att vi har sett siffrorna som då kan ändras på någon decimal. Varsågod och sitt, Mona Sahlin. Detta måste väl vara en gruvlig besvikelse i alla fall. En kraftig tillbakagång för ditt eget parti och en seger för alliansen. Absolut. Man kan ju säga som det ser ut nu också att det är ett val utan vinnare. Men när vi har gjort ett riktigt, riktigt dåligt val, men det ska kallas vad det är, det är riktigt uruselt. Och som det ser ut nu så har vi ju inte heller någon majoritetsregering, så att alla har förlorat och vi har Sverigedemokraterna inne. Så att det är förskräckligt på alla vis och sätt. Mona Sahlin, du har samarbetat sedan ett tag tillbaka med de rödgröna, med Miljöpartiet och med Vänstern. Men det är ni som har gjort den absolut största nedgången. Är det så att det här samarbetet har kostat för mycket för Socialdemokraterna? Jag är fortfarande väldigt övertygad om att chansen att utmana den högerledda regeringen, den låg i detta rödgröna. Jag tvekar inte en sekund om att det var helt riktigt. Och det är också så att det är två partier som också var klokt och väldigt bestämda på att man inte bara vill vara stödpartier, man vill vara med på riktigt. Och det var en riktig analys. Men om ni skulle utmana med det här laget, vad drar du då för slutsatser när du ser att det inte har räckt hela vägen fram? Nu begär du att jag nu ska komma med alla dessa slutsatser. De har jag inte. Men jag det här måste väl ändå vara något som ni redan har funderat en hel del på. Opinionsmätningarna har ju pekat på just det här resultatet. Ja, det har de gjort. Det är nog också så att den här vinden i ryggen som jag tror vi alla har känt de senaste dagarna, att utgångsläget, i alla fall för mitt parti, var väldigt mycket sämre än vad kanske många av oss riktigt vågade se. Och det räckte inte ända fram. Nu står vi i ett läge som är både oklart parlamentariskt och som kommer att kräva väldigt mycket av den som nu är den största minoriteten, nämligen Fredrik Reinfeldt, hur han ska hantera den situationen. För att aldrig någonsin att vi tänker medverka till att Sverigedemokraterna får inflytande. Så att det är ett svårt läge att analysera för oss också. Peter Eriksson, ni har ökat, men när rödgröna blocket har tillsammans gått tillbaka. Det har talats mycket under kvällen om högervindar. Nu blåser de också över Sverige. Vad ser du för förklaring till det? Ja, jag är inte riktigt säker på om vi ska prata om att det är starka högervindar. Sverigedemokraterna har jobbat ganska långsiktigt och vuxit lite grann för varje val som har gått. Och nu ökar de lite grann till och kommer in i Sveriges riksdag. Det är, du verkar inte förvånad över det. Vi har faktiskt en högerregering som har gått från majoritet till att inte längre ha majoritet. Och det är förfärligt tråkigt att vi för första gången får in ett riktigt främlingsfientligt parti i Sveriges riksdag. Jag tycker det är otroligt beklagligt och jag skulle verkligen vilja att vi hade sluppit den situationen. Men nu är vi där. Jag tror att det är fel att prata om starka högervindar, utan det är någonting annat som vi ser. Men det är ett främlingsfientligt parti. Vad tror du då att det beror på att Sverigedemokraterna har tagit plats i riksdagen? Ja, jag tror att det handlar om grupper, framförallt unga män, som känner sig lite utanför och inte har införlivats i samhället, känner att det händer saker i utvecklingen och i samhället som de inte riktigt greppar och inte kan sympatisera och förenas med. Det är någonting annat och lite djupare egentligen bara än att man är emot invandrare och högerut.